Hello everyone, just want to let you know that I have now YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much. Enjoy the video. Ska jag förstå. Åh, trappan. Det kan vara för att vi är tunga eller? Ja, kan det vara. Säg det, hemska hus. Jag ställer mig här innan vi nördar. Hälsa mamma. Att jag blir nördad. Här, jag är hjälte. Jag ställer rätt. Nej, men kolla. Nu blev det platt. Ja. Thank you.
låter den här sekunden. Nej. Fan vad jobbig du är. Tryck där. Nej. Nej. Är det lätt att få panikattack? Filma, jag kan ställa frågan sen.